apelsiner. Idag är det ingen vanlig dag, för idag åker den här lilla tjejen till Mallorca i Spanien. Eller på, vad fan man säger. Så håll i hatten nu, för nu kommer en vloggvecka. Så här börjar min resa helt enkelt. Och kolla på vädret i Sverige. Alltså, det ska bli så jävla skönt att lämna det här. För vad är det här? Är det sommar? Eller är det typ början på vintern? Det är liksom lite svårt att avgöra. Klockan är just nu 00:30 och vi kommer åka till Landvetter 13:45. Nej. Och vi kommer åka till Landvetter 12:45 och vårt plan går 14:45 tror jag. Nu hänger ni med här, mina små apelsiner. Klockan är 2 nu och vi är framme i Landvetter och vi har checkat in våra stuff, eller vad fan vet jag. Nu bär det iväg mot Mallorca helt enkelt. Så vi ses på planet. Jag lurade er, jag är inte på planet nu, men jag känner för att jag ville vlogga lite innan också. Jag är så trött så jag vill ha något varmt liksom. Vill ni veta en fun fact varför jag har just den här Puma-tröjan? Den köpte jag i Turkiet när jag var 5 år. Eller att mamma kanske köpte den eller någonting, för eftersom den passar mig så. Det var min första utlandsresa, så den betyder mycket, så jag har på mig den när jag reser utomlands. Den ger mig tur på planet. Hej. Hej. En chai latte som man tar med. Stor eller liten? Liten. Eller vill du ha stor? Säger roligt. En stor. Jag kan. Vi pratade i munnen på varandra och jag sa stor och hon sa lite. Nu har jag fått min stora chai latte. Jag har väl rest på. Jag älskar chai latte, det är så jävla gott, smakar typ djup. Du gör en first impression, pappa. Nu ska jag smaka. Jag hoppas det inte smakar som de här godiset vi åt. Mm, ja det var rätt gott. Till en annan storlek. Vad är det här? Det är livsfarligt. Jo, men jag höll på att trilla av stol. Det var ju lite pinsamt att nämna mig när de skulle gå på toa. Ja, nu är de tillbaka. Så står jag som ett fån. Och ingen hade sagt att det hade lagt fin drickor här. Så jag drog ju med mig den, så ramlade ju de åt helvete. Åh, inte svär, inte svär. Kärlekspar. What the fuck? Ja, men dotter och far. Jävla insekt. Nej, men det är det väl inte. Man måste väl kunna älska sin dotter. Ja, men du har kärlekspar. Ja, men... Jag såg en snygg kille där borta. Och står här och vloggar i mina fucking mönstrade mjukisbyxor. Vet du vad jag har gjort, mamma? Jag har laddat ner så här vacation musik som den där. Du. Ja, det var det jag höll tänkte på med jag, förut och laddade ner lite låtar. Så jag taggade upp för semester. Ja. Vad roligt tänkte jag. Mamma 2016. Nu sitter vi på planet. Jag sitter längst mot fönstret och pappa sitter längst ut. Mamma är the lucky one in the middle. It's feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. Nu är vi framme i vår lägenhet här och jag tänkte visa lite runt. Här är då vardagsrummet och sen när man går hit och nu jävlar fick vi highlight. Ja, här är vardagsrummet i alla fall och så går man hit så har vi en stor, men mamma, du förstör allting för tillfället, nu får jag gå tillbaka och börja om. Och här har vi då helheten i det hela, balkongen. Dun, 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 dun. Kolla utsikten, den är inte att leka med. Där borta har vi katedralen. Och så ser ni hela Palma här. Så pappa sitter och tar en bärs, chillar på livet. Och jag är jävligt hungrig så vi ska snart gå och äta. Sen har vi då ett kök här. Och sedan så går man en liten korridor här. Här inne är en toalett. Sen går man ut igen. Och här inne sover pappa. Det är bara ett sovrum typ. Sen går man ut igen. Så en spegel här, man kan ta en selfie, du vet. Sen har vi ett till badrum här. Och sedan här sover jag och mamma.
i den sängen eller i det här sovrummet. Nu sitter de och degar sig medan jag är jävligt hungrig och vill gå och äta. Och vädret är så jävla dåligt. Alltså kolla, det är helt molnigt. Jag ser inte ens himlen. Det blir ingen shopping för Isabelle har inga pengar. Så hon kan inte shoppa. Mamma betalar. Eller hur, mami? Vi får se. Hon betalar alltid för mig. Men den där jävla snåliga även. Det är pappa som har pengarna. Nu är vi ute här på de spanska gatorna. Och vi ska äta mat. Och klockan är, eftersom de fördröjde jävligt mycket tid, så fick jag väl prata ner. Jo, 9 är klockan. Kolla min snygga lilla Chris Brown här. Så nu ska vi leta upp en restaurang som sagt. Jag ska ringa röstbrevlådan. Ja, men det kan det är någon som har hört Spanien. Av sig till det. Ja, men gör du det så... Vinka. First time on YouTube, Eli. No, it's not my first time. It's my 155. Ellie's gonna speak Spanish all night. No estoy acuerdo. Jag är 75% säker på vad jag sa där, men ja. Vi bor liksom mitt i Palma. Alltså staden Palma. Let's go! Meddelande, jag tog ju bort det. Jag har ja. Det inte. Ja. Då ska hon ju inte få meddelande. Nej. Och varför du titta här? Jag trodde ju något hade hänt när ni... Jag fick gå tillbaka sådär. Okej, jag och pappa tog spaghetti bolognese. Men det här var ju inte med biff. Nu fick jag vanlig bolognese. Men det var du som sa vanlig. Ja, det här är inte det jag skulle ha. Jaja, skitsamma. Berätta vad du har tagit, mamma. Jag vet, pasta med får. Åh, oh, jävlar, nu kommer en hund. Han springer efter. Servitören var i alla fall snygg. Klockan är 20:11 och det är 24 grader ute. Och jag hittade ju min lilla wifi-zone, men jag hittade wifi. Och då stod ju jag där och de sprang iväg från mig. Så nu kom mamma där och hämta mig och var arg som ett bi. Om det inte är sol imorgon så ska vi shoppa och spendera dagen på stan. Men det får ni se imorgon helt enkelt. Och om det är fint då drar vi ju till stranden såklart. Ni vet ju jag är en fisk av ens like. Jag älskar ju bada. Hur gör man så? Ah! I got skills. Vi bor högst upp på våning 8. Så om man ska ta trapporna upp så är det typ... Hur många trappor är det, mamma? 8 trappor, så det ska jag imorgon. Ska ha lite workout. Nu kommer jag inte göra det för jag har så ont i magen, men annars så ska jag faktiskt börja göra det. 3 gånger. Wow. Fitness. Det är en hund. Jag saknar redan mina kompisar. Ska du ta trappor? Nej, så du skulle filma, låtsas ta trapporna i filmen. Jo, det var precis vad du skulle göra. Om jag stänger dem. Och så kommer hon tillbaka. Hon vill leka fit på min video. Kom då, jag filmar inte mer. Så ska det låta. Klarar jag det här? Klarar jag åka is själv? Nu ska vi se. Jag tycker det här är skitläbbigt. Jag får så här panik. Jag känner mig som en liten Hollywoodfru som åker hiss upp till sin lägenhet och bara, wow. När man trodde den skulle öppna sig själv. Det är ju väl. Oj, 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 oj. Jag har jätteont i magen. Ja, men du kan inte försvinna i Palma. Jo, det är så jag rullar, pappi. Det är OS och det är viktiga grejer. Men jag vet inte vad det är. Jag vet inte ens vad han kollar på. Vi skulle säga att mamma, bara för att jag filmar, ville hon ta trapporna. Och så, vet du det? Och så. Alltså, det var så jävla kul. Det måste vara med och vara lite komiskt faktiskt.